reis nu på morgonen och ta det lugnt. Ska jag hoppas. Ja, kan jag hoppas. Tjena. Men, Men senast körde jag och Sebastian den här banan. Då tryckte jag till lite, alltså som man alltid gör. Och sen... Det hade jag till. Sebbe fatt mig och så hade vi 10 sekunder och sen var vi tvungna att försöka behålla den luckan redan efter 400 meter. Men ja. det är någon fick i början här och sen så är det på plats till halva dag. Ja, det är ju en kick sen. Alltså typ 5 minuter klättring är det i början. Sen är det ju typ nedför. Ja. Men det är väl typ bara... kunder kanske som är inte så gratvänligt, men i resten är det så gratvänligt. Ja. Och sen är det sista, kan det vara, sista 5-6 kilometerna går ju upp för... Det är nya på tiden. Ja, och sen bara spara. Och målet är ju upp ovanför den här kicken som man passerar i början. Ja, just det. Ja. Så det kommer en backe långt in. Lång. Sen så kommer en falsk platå. Och sen så kommer den här typen kicken då. Ja, just det. Är det på grusvägen eller? Nej. Nej. Vi kommer ut från gruset. Från New York. Vi åker till den här lilla landsbygden tror jag. Ja, vi får se. Ja. Kanske ska jag gå in i folk. Ni får säga till om jag låter igenom för mycket. Jättebra. Sådana här. Ja, det är samma. Det är lite... Tekniken är lite ny här. Jag vet inte hur mycket. Bara kolla. Jag till om... kolla på eran ikon där. Om ni lyser grönt så kan ni försöka sänka eller höja känsligheten. Ja, men det, jag menar när sen har jag börjat andas. Då måste jag låta jag allting igen lite grann. Ska du andas också? Jag kanske mutar sen när jag håller på att dö. Ja, jag med. Om 50 sekunder ungefär blir det. Ja. Ja, men lycka till då. Ja, lycka till. Det är bra. Försök att ta i lite i början för det blir lugnare. Ja. Vadå i början? Jag får ju ta i hela vägen ju. Ja, självklart. Men att det kanske gör lite ont i början, men det är värt det. Man sitter kvar i någon bra grupp. Ja, vi får se vad de galna danskarna har tänkt sig. Det är så galen ölänning också. Visst får man spurta lite i början här va? Jag har tänkt på. 5-6. 10 sekunder. Lycka till. Det är till. Är det någon som går igenom jättemycket? Ja, det är jag. Jag mutar sig. Ja, de tycker rätt bra i front. Ja, vad det säger nu? Vembrandt, säkert.
Men det är typ 20 sekunder kvar. Ja, lucka redan. Brutal start. Fan. Svårt. Uppvärmningsmätt är duga. Jag gissar att det gick lugna i A. Ja, nu kan du tro. Ja. Det här var min uppvärmning. Arne. Så det blir en sörring. Vi kommer, Tobbe! Ja! Håll för klungan då! Han ligger på sista hjul. Ta en kopp kaffe! Vill jag behöva? Mm-hmm.
Ja, det går hårt över. Det är just det när det är sticky draft och man liksom inte glider i klungan längre. Vad man kan ta i lön. Nej, jag är långt bak. Jag är med i första. Jag sitter där med. Fasan. Ja. Eller, de kör på liksom. Det är lite folk som försöker bryta iväg, men det går liksom inte. Hur blir farthöjningen i år? Is this a social ride? Vad var det? A plus åka som skrev det? Sex watt i front hela vägen då. För att slippa jaga positionen. Är det tåget då? Eller? Vembrant, Lysberg. Kommer vi, Tobbe? Ja. Mm.
Ta lite högre ner på gruset här. Ja. Det är fan helt sjukt. Ja, det går. Det går väldigt kort. Det tror jag tyvärr. Det här är faktiskt med det nu. Spel om det. Man kan ju ha en upp till 4,5 average. Det är okej. Ja, men det är ju rätt många bilåkare som har 4,8 på 15 minuter, så att det... Ja. Thank you.
Ja, det var 19 minutter. Jeg lover at den er starke. De kjører opp til 19 minutter og sen slipper opp. Ja, men da er vi redde å gå over. Nei, men det. Jeg tror det. Da vet jeg at de kan kjøre hårdt 19, de slipper dem, så ser vi hvor mange de har. Det er tynn at Hayden velger at inte går rundt. Han bare sitter og stugger hjul her. Det gjør samme sak. Ja, nå kanskje. Nu söker de igen. Nu har 20 gånger. Vad fan, ska jag stå och svitsa med eller? Jag måste väl sälja den. Det är samma pengar nu. Håll till 20 gånger. Pegue la guía. No, man. Es difícil hacer como el otro. Si te haga ese absurdo, es que el otro. No. Jag känner inte kluggen var lite kall på den. Hur långt är ni kvar i B?
23. 24 av 5. I andra gruppen. Bra jobbat, Nils. Detsamma. Kommer jag gå upp och kraschat här? Vilken enorm man är värd. Är du med i hållet? Ja.
Men nå er han. Nå bør vi jage litt. Hva er det for kvalitet? Hold fast nå. Hänger, hänger. Låt du ta något. Linja. Det kommer en backe snart. Det jag hoppas inte. Nu kommer en jävla backe utförsbacke. Vill jag ha. Ja, bra kämpat. Ja, bra kjøp på den. Därför är det så jävla varmt. Fan, inte sådana fläktarna. Jag har släppt den, jag tycker jag åker. Det är fan, förstör det här däcken. Jag kör. Jag har släppt det här. Vad svalt och skönt det blev. Vad sätter du på fläktarna då? Ja. Alla fyra. Och hur barn är inte distans? Ja, vi har 18 år. 89 nu. Okej, men hur långt är det? 22-4 har vi sagt. Ja, det är en segning. Det kommer någon jättestöka in. Thank you.
Eller med djurball har sett. Mm-hmm.
Bra, Tobbe! Hva fan gjør deg nå? Kjempe på, Nils! Jag hade inga ben idag. Jag kämpar. Jag kämpar. Bara pannben. Bara pannben. Jag har pannben och du är hur stark som en kopp. Nu mosar du. Fan, jag åt ändå pannbiff idag. Nu hjälpte det. Nej, men alltså ärligt. Jag hade nog... Jag åt bara farlig i torv idag. Jag hade nog... Jag hade kunnat bränna mig. Han ville bränna mig. Jag orkar prestera imorgon då. Okay.
Bra kämpat, Kalle. Yeah.
Nej, det är inte någon brukar. Eller just det, bra. Första backen vi kör. Ja, det är hela vägen. Ja, fuck you. Alltså inte 5 minuter utan först en liten kick. Platå och sen kick igen. Ja, just det. Ja. Det var dumt in i den, men ja, ja. Det är bara va. Fy fan. Vad är det för gott det ligger där? Jag. Kan ni ge första här nu? Det är proffs. Ja, hon säger fan. Men det är typ, det kan vara 40 pers. Tror jag, eller? Ja. Det är typ så här. Det kommer att vara kaos. Hur länge har du kvar? 1 kilometer, 900 meter. Jag bara tar bort. Får jag första kicken? Så dör ni. Nu kommer de kicken här. Säg det fjärde hjul istället. Då häng med i fartökningen. Ja. Kom igen.
Snyggt. Självklart. Jämt och fint, kom igen. Lugna ner sig om en liten stund på platsen. Kom igen, häng i. Ja. Snyggt, ta om mot lunga. Kom igen, kom igen. Det är där framme bara. Japp, det är där uppe. All in. 300 meter. Kom igen. All in. Kom igen. Du berättar farten om de andra. Kom igen. 15 sekunder till. Kom igen. Två på de här tiden. Hela vägen. Sista kicken nu. Allt av 5 sekunder. Kom igen. Ja, kom igen då. Kom igen. Snyggt. Snyggt bra. Fitt bra, Carl. Snyggt. Tack för testningen. Vilket jävla straff. Vi kör sist. Första 20. Så låg jag eftersom att den blir särskilt till. Ja, ah, grymt. Jag vill inte bränna mig. Vem som får äta? Nej, mycket. Ja. Ja. Det blir slita cykeln. Ja. Hej på er. Hallå. Tjena. Alltså, har du börjat köra tempo? Just det. Ja, vad tänker du på? Är inte du med att köra tempo nu? Vad har du tagit åt dig? Ja, ah, men det är en group ride. Ja, det är inget bra. Det är tempo. Ja, ah, men den här group riden är det fast det är på sikten. Ja, jag har kört då. Detsamma. Vissa kör fortfarande, så att det... Ja, jag tar det. Kör på nu. Vad kör ni för något då? Jag kan hänga kvar lite. Jag har inte tid att svara när jag är ett kom igen, Tobbe. Bra att ta sig en mål där. Kom igen, Tobbe. Kom igen, Tobbe! Alex! Kom igen, Tobbe! Ta det hjulet! Ta hjulet, kom igen! Nej, jag måste! Kom igen! Tobbe, du start! Kom igen! Alla andra lika tata, kom igen! Kom igen! Kom igen! Bra hjul där! Nej. Plana snart ut. Kom igen. Ut. Kom igen. Ja, jag är snygg. Kom igen, spinn ur benen nu på platten. Kom igen. Ur benen. Så är jag snygg. Kom igen. Och så kör vi om 5, 4, 3, 2,
1. Och så kör vi all in nu. Kom igen. Kom igen. Kom igen. Ja, kom igen. Kom igen. Tekniken, kom igen. Hela vägen nu. Snyggt, Tobbe. Kom igen, hela vägen. Kom igen. Kom igen. Kom igen. 1, 4, 3, 2, 1. Hata på. Snyggt, Tobbe. Fan, vad bra, Tobbe. Ja, gud, vad fan det var. Det är lite. Nej. Ja, grymt. Jag får dra mig lite, men ska vi köra? Ja, kört alla. Ja, man ja detsamma. Samma. Hej, hej. Hej då. Hej. Ha det. Den bakom mig. Det är bra. Han gick ju stenhårt i backarna däremellan då han bara stultade på hjul. Det är taktik också. Ja. Kök väl att. Han var harig i början. Han droppade ju som en gråsten genom fältet. Ja, men bra kört.